Sedan ska jag beräkna funktionens värde när x är lika med 3. Så då skriver jag det. Funktionens värde när x är lika med 3. Det får jag när jag ersätter x med 3 år. Så då får jag 5 multiplicerat med 3. Subtraherat med 2 multiplicerat med 3 i kvadrat. 5 gånger 3, det är 15. Subtraherat med 2. 3 i kvadrat, det är 9. Sådär. Så här har jag då 15 subtraherat med 2 gånger 9 som är 18. Så 15 subtraherat med 18 blir negativ 3.